Men såg du alltså hon tjejen som Erik hängde med på festen? Ja. Va? Skitsnygg. Ja, verkligen. Vem fan är det där? Gubbar! Ska ni lira lite eller? Vem fan är det där? Ingen aning. Får någon lalla va? Kom så, gör vi lite mål. Ja, jag får fast. Ni får testa att sätta mål om ni kan. Ska vi se. Ska vi bara få på oss de här målhandskarna här ute. Vad håller du på med? Jag tänkte att jag ska rädda mål, eller va? Var du på träning lite? Nu jävlar. Den här rackaren är ju för fan omöjlig. Jävlar. Ja. Håll i dig med! Ja! Det här är fan inte ens roligt. Alltså det går inte att ge mål på killen. Jag tänker så här. Jag lägger en straff. Han kan inte rädda en straff. Ja! Vilket räddning! Jag ska in! Nej! Nej! Nej!